Välkomna till Bild & Såld. Banan är kanonskick. Massor av vatten givetvis, men det är bara att plöja rätt igenom. Supergrepp under. Givetvis kör efter förutsättningarna. Men riktigt bra i banan. Jag är så jävla glad igår. Tack. Ja då. Det har gått jättebra. Trots regnet? De flesta som kör det var jättenöjda. För de tycker det är kul med det här med lera. Och det blir en annan svårighet och uppskattade banan. Sen var det ju alltid några som tycker att det här är lite för tufft. Eller utrustningen som då sätts igen av grus och annat. Som gör att det blir svårt att klara sig. Men banan höll bra. Efter omständigheterna. Det här hemska regnet. Det har ju regnat kopiösa mängder här. Och vi fick ihop 175 stycken som genomförde minst ett varv. Så det är ju väldigt förhållandevis många. Och det är ju, med under de här väderleken så är det ju jättebra att så många är med. Får vi fler exkort till Billesholm? Det hoppas jag definitivt. Underbart. Till nästa år. Då har jag sagt, då är ni rutinerade så då ser ni till att komma med bra väder. Ja, första precis. Året kan man, lite till undantag, då kan man få komma med dåligt väder. Men andra gången så får det vara fint. Då måste vi upp till bevis. Ja. Blir det fler X-Cup i Billesholm? Ja, det hoppas jag verkligen. Och efter dagens stresstest, får man verkligen säga det, så absolut fler gånger. Riktigt kul att se och riktigt kul att höra att så många är så nöjda. Fan vad glad jag är.